Sådär. Nu funkar det. Vi är live i cyberspace. Som sig bör. Hej cyberspace. Nu hörs vi. Det hoppas jag. Men vi tappar en jävla massa frames. Ser. What the fuck händer med uppkopplingen? En sekund gott folk. Oj, varför blev inte det? Det är för att min Google Drive synkar typ så här 3000 miljarder mycket. Så nu hoppas jag att det ska lugna sig. Yes! Så! Nu är allt som det ska. Ja. Min förhoppning var att den här synkningen skulle vara klar tills vi började streama. Så var inte fallet. Fan vad högt. Så. Hör ni oss? Förresten. Det känns som att spelet är väldigt högt. Men det kan också bara vara typ att jag har högtalarna högre än vad jag brukar. Så vem vet? Så. Se om det är bra. Precis. Bedöm vår volymnivå här. Det här jam, det är för tungt. Förlåt. Jag kommer ihåg att jag ska spana in diverse options här. Okej, de tycker spelet är lite högt. Okej, men det kan vi tänka. Det är framförallt musiken som är så jävla spexig. Men kan vi inte köra med den gamla? Jo, det är klart vi gör. Men då är det ingen dialog. Så de här settingsen kanske... Ja, men det kommer ju musik då och då. Och då blir det ju spexigt som fan. Alltså jag ska vara grafiken sen. Jag bara såhär, upplösning, fullscreen, soft. Det är kul då. Classic mode. Tyckte du det? Va? Fan, vad blir det? Classic mode, voice dialogue. Okej. Ja, då får man röster i classic mode. Mm-hmm. Nice. Det var inte det lite jobbigt, eller? Ja, men... Jag hade inte det sist. Nej, men då kunde man inte få det, tror jag. Jag tomlade till det nu i tvåan. Och det är ändå nice, då får man ändå en voice-over. Så behöver inte vi läsa upp allting, men man slipper den fula jävla grafiken. Hur The Secret of Monkey Island översattes till svenska. Huvudpersonen skulle heta Kai Björn Tranved. Det är jätteroligt, vi diskuterade det här förut. Hur vi skulle översätta hans namn teckenspråk. Ja, just det. Kai Björn. Sen Tranved kanske heter. Tranved som är i fågeln, tror jag. Men jag tänkte, om vi ska teckentolka screenen, vilket jag inte kommer göra, så skulle jag gärna person teckna ett Garwood. Och du kan inte teckentolka, för det är du som ska spela? Ja, så borde väl hända kommer vara upptagna. Ja, som ni ser så är jag som sitter i gamingtronen, så det är jag som får spela. Lina, ska jag ta bort inte? Ja, jag kanske vill ha mer macka sen. Då kan vi switcha sen eller någonting. Nej, du får gå och hämta macka till mig medan jag spelar. Jag får hämta macka till mig. Okej! Okay. Kan du bara hoppa in till sidan? Du behöver inte ta in bordet nu. Så! Ja, du hoppas så långt. Men det var den tronen är så brängad. Så jag bara typ knuffar till bild. Okej, okay. Ska vi... Playa ett nytt game. Just, well, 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 Guybrush Threepwood, you do turn up in the strangest places. Hi, Elaine. Do you think you could help me out? How did you get into this mess? It's kind of a long story. Oh, that's okay. I've got time. Help options. Got the controls. Yeah, but no, F1, switch mode. Switch mode, okay. Wow, show you what's going on. It all started on Scab Island. Some of my admiring fans have pressured me into telling my LeChuck evaporating story once again. So now we just have the rest from the new. But I don't want to have it. No, but we can just turn off it. Yeah. It's not genuine. It's not the genuine game experience. Aporna! Det är ju jobbklimmen.
Hey, you guys get out of here. Har han skaffat skägget nu? Jag tycker jag anar lite mörka pixlar på hakan där. Ja, precis. Han hade inget ägg att göra. Nej. Förutom i ny versionen. Ja, men det... Men den... Den tänker vi inte på. Jag äter för lite smörgås under tiden. Ifall jag dyker ur bild. Så är bara för att jag inte vill sitta och typ... Stuff my face framför er. Det vill jag. Jag åt två vakt om jag var med. Ja. Men du åt innan vi började i alla fall. Mm. Nu la jag handen i smöret. Jesus. Sån är jag. Nu torkar jag av mig på benet. Nu ska jag simma ur benet. Så ser det ut. Vilka duktiga avsnitt som gör vissa konster. Mhm. The guy brushes som jävla buskill. Han dans-shamer apen. Han fick ju som är med oss i chatten. Det är jag och Lina som är kamratpatrullen. Alice. Sakir. Jakob. Om han är kvar. Bra. Jag kommer inte ihåg vad du heter egentligen. Oskar. Nej. Jo, jag heter Oskar. Ja, okej. Vad på mig? Aporna är Lina och Paloma, Guybrush och Jakob. Okej, vem fan är jag då? Deep in the Caribbean. Scab Island. Scab-ön. So I bust into the church and say, now you're in for it, you bilious bag of barnacle bait. And then LeChuck Crop... Min bra option så stänger av den. Ja, vi stänger av dialogen för den är inte från den gamla... Den. Off. Sådär. Så, det känns lite fobbigt. Någon skulle läsa att hon säger. I can't take it anymore. I think I know how Jonas Ösk felt. Hjälp oss snabbt att prata. Ja, den där, okej. Okay. Jesus. Hans... Ja, säkert du nämnde dykt upp en tydlig cool karaktär för att representera mig. Alltså du är ju LeChuck. Den dumma. Men han är mäktig. Ja. Okej, jag missade helt dialogen här. Guybrush snackade om någon stor skatt som alla privata letar efter. Och det heter typ The Whoop, The Big Whoop, någonting. Ja, Big Whoop. Alltså satan snabbt, jag hinner precis läsa. Mm-hmm. A treasure to surpass Metal Gear. Ja, han ska hitta en ascool skatt. Kan vi kolla inställningar om det finns någon sorts dialogspeed? De largo embargo. vi kan ju kolla. Vad är den där? Press A för audio commentary. Vad fan är det? Ja, då vill du säga utvecklars kommentarer typ. Hur går den till options? Escape. Settings. Subtitles on eller off. Classic mode. Voice dialogue. Okej, så måste vi ha en voice för att den ska gå lite långsamt. Mm. Slå på det. Uh-huh. Ja, och sen kan vi sätta nivån på noll. Det är så himla smart. Sådär, nu hoppas vi att det går lite lugnare då. Mm. Finns det ännu mer settings? Ja, då är det. Okej. Då kör vi. Ja, titta. Mm. Where do you think you're going, fancy pants? Jaha. I'm a pirate. One guy brushade kaxat in sig lite. Ja, vilken ska vi köra på? Jag vet inte, ska vi rollspela här? Vill vi vara typ en mes? Skulle det vara en tuff Guybrush? Vilket alignment tänker du att Guybrush ska ha nu? Vilket är mesigast nu? Lawful neutral? Ja, lawful good? Båda är... Han är ju någon av dem. The rectangle of snooze. Mm. Han är ju pirat i och för sig, men samtidigt är han en mesig pirat, jag menar. Men han kanske inte wanna be chaotic.
men egentligen inte. Okej, okay, skitsamma. Mm. Jag vill att någon av de här två töntiga. Antagligen första. Det känns som att vi kommer torska pengar. Mm. Och nu? Nej, det blir ett slagsmål. Oj, the shit. Oj. Det var ändå imponerande. Ha. Scream as loud as you want. Nej. Det finns ingen polis på skabben. Vart bor de då? Nej. Oj. Tvåan. Vad betyder transient? Det är typ passerande. Mm. Någonting som är transient är så här, går över med tiden typ. Mm. Trans betyder förflyttning. På latin. Mm. Där finns det transport, transkription, transaktion. Och något Largo annat ord också som jag har glömt. Largo Lagrand. Var det han? Jag tror det. All right. Okej, okay, så vi lyckas kaxa oss igenom det? Ah, nej, för vårt inventory är tomt nu. Well. Hade du något innan? Ja, det var en massa prylar där. Mm. Jag tror att alla har pengar typ. Vad är det här? Är det luckat automatiskt eller måste jag klicka? Jag har inte... Ibland så är det automatiskt. Men för mesta... Inte. För mesta så går det. Mm. Jag vill ju titta på allt som det går att titta på. Okay. Ja, du ser för det står så här look at och sen någonting. Så vet jag ifall det går att klicka på. Okej, okay, så det är om jag är bredvid det liksom som jag kan göra det. Jag tänkte, om du klickar på look at. Och så pekar du på skylten. Ja, då står det look at sign. Då ser man om det är något man kan interagera med. Okej, okay, jag fick inte titta på någonting här. Mm. Men det är bara en bro, så att vi går vidare då. Det är precis som första spelet, fast på andra hållet. Ja. Fantastiskt. Det är helt jävla varmt, gud. Vad fan var det där på? Liksom buff. Oh. Woodsmith? Ja, okay. Vad är det? Träningslärare? It's buzzsaw girl. Okay. No one touches her but me. Oh, nu blev det... Det blev en dålig stämning. Ja, transients är folk som flyttar från stad till stad oftast för att arbeta under korta perioder innan de flyttar vidare. Ah. Oftast låg ekonomisk status. Ja, men okay. Så du säger gästarbetare, ja. Antar att man säger idag typ. Om en specifik sorts transients. Jag vill titta på allt. Look at workbench. Nice sturdy workbench. Jag vill bara titta på everything they have just done. Nails! Nails! Åh, oh, en spik! Kan jag... Okej, jag får inte göra det. Okej, jag kanske kan helt enkelt prata med honom. Nice apron. Åh gud, ta den där woodchuck-saken. Ah! En woodchuck, vad är det? Är inte det en sorts... Är det en sorts fågel eller är det typ en bäver? Inte det någon sån mother med djur typ? Ooh. Det kanske är. Jag vet inte riktigt vad det är. Någon sorts gnagare. Vem är one of four undersök FD? Jag vill at one of four. På Twitter. En av våra typ ganska fasta tittare. Är det någon som vet om det? Jag måste veta vilka alla är. Måste du gärna spana in det på Twitter? Vänta, jag ska bara göra en hemlig grej. Mhm. På Twitter. Förlåt. Där. Ja, okej. Jag vet inte om det. Välkommen! Men jag ser if a woodchuck could chuck a woodchuck some amount of wood, what amount of wood would a woodchuck chuck? Some amount.
Make you think. Alltså, hur länge ska vi... Keep going. Jag väntar med någon sorts payoff på det. Oh, yeah. Ja. Tänk att ha hört allt det där voicet. Och bara höra såhär, woodchuck, woodchuck, chuck. Oh, God, make it stop. Which gives one of us an excuse of... Vad sa han? Dressing funny. Det var en diss med vår outfit. Fy fan. Ursäkta, det var hemskt därför de var inte gratis. Mm, mm. Men ja, alltså senast du var med på streamen var väl när vi körde Monkey Island 1. Mm. Och när fan var det? Jag har tappat allt tidskoncept. Mm. Är det någon som minns? Var det i oktober någon gång? Ja, kanske det. No, like, would a doll of Larry LaGrande? Nej, jag tittar inte igen. Oh, I'd like to look around a bit. Sure thing. Ja, men vad ska jag titta efter då? Vad händer om du tittar på spiken nu? Vilken gullig liten suggested to my heart. Alltså, men han är ju för sig örnsynen. Du får inte ta hans saker. Han sa någonting om pegleg. Han sa någonting om snubben. På att snacka igen? Jag kommer inte ihåg vad han sa. Du måste ju läsa allting. Ja, förlåt. Så går det när man stänger av voiceovern. Jag tittar, jag kan inte titta med bara. Okej, så går det när jag tittar på chatten. Okej, september streamade vi senat. Mm. Skandal. Vi går väl vidare då. Mm-hmm. Skit. Eller? Så, the bloody lip bar and grill. Ja, det är ner i är båten. Den här båten är på helt kapsisen. Mm. Men här är ju en lucka. Här. Ja, titta. För här är en bar där vi kan gå in. Och där är en båt. Nej, baren är väl här? Det är ju här skylten hänger. Ja, okej. Okay. Där är en dörr i alla fall. Så där är någonting annat också. Mm. Men här, ska vi gå ner i luckan? Down the hatch. Vanda är Vandopo. Ja! Down the hatch. Och han gick ner i luckan. Är det ett innuendo? Nej, det är en sak man säger. Vad betyder det? När man typ skrev en dricka så var det typ down the hatch. Ha, helan går ner i luckan. Och vilken fantastisk gnisseteffekt. Ja. Look at the barkeeper. Oh. Du måste spana in honom. What is he using to clean those glasses? Well, that's spot. Ja. Yep. Ah, I'm gonna like this. Grön spot också. Han är en alien! I should have practiced. Ah, just det, barn. Don't quit piano school. Nice. Jag kan inte tänka mig att Guybrush Threepwood eller någon som har druckit. Advertisement. Han är ju pirat. Jojo, appearing nightly, no cover charge. Va? Ursäkta? Det kanske är en pianist som kommer där ibland. Mm. Vi kanske är här på lite fel tid på dygnet. Varför är ingen inne i baren? Men det kanske inte är liksom... rush hour. Men det är ju natta. Är du säker? Det var mörkt ute. Hej! I wanna see my scar. Okej. Okay. Depends. Is there a good story behind it? As a matter of fact, there is. Okay. Oj, oj, oj. Heard it. Okay, jag ser chatten prata om spelskapet. Så det är alltså inte spelsällskapet, utan spelskapet. Oj, han tycker inte om... historier om som... Mm. Ja. Vänta, innan vi klickar vidare. Så ska jag bara promota vad vi ska göra på lördag. Okej. Okay. Du ska inte göra det, för du ska inte vara med. Nu menar jag bara, vi som är OG-KP. Mm. Du är bara heders-KP. Jag är för cool för att vara så här svuren till en. Det bara går från streamsällskap till streamsällskap. En i varje hamn.
I alla fall, så på lördag klockan 1 tror jag att det var. De kommer lägga ut någon sorts av schema sen. Det var kolla liksom ät spelskapet på Twitter. Ja, men det är så här, väljer en hel grej som börjar. Det börjar 1 på lördag nu. Så 5 december. Och så håller det på 5 till typ 19 sen på söndag kväll. Ja, det kommer bara folk som spelar, streamar, samlar in cash till någon sorts välgörenhet. Vilken tid? Har det varit Terra 5 förut? Alltså kvinnojour och så? Och det vet jag inte om det kanske är det igen. Eller inte, det märker vi. Men alltså, så KP kommer göra ett appearance där i typ ett par timmar. Men som sagt, exakt tid det är kommer sen. Ja, precis. Angelica Nordgren från P3-spel också. Vadå? Ha, Wanda ska inte vara med. Jag känner en dålig stämning i chatten här nu. Jag var fan med förra året innan det var coolt. Ja, exakt. Du var ju faktiskt med. Mm. För jag var med i förra spelet, fast det var ju tidigare i år. Det var ju våras. Men okej, förra gången då. Mm. Jo, det var då när jag spelade Wasteland. Mm. Och du bisatt. Så? Det är så röd markerat i chatten när det står all caps. Nej, när någon skriver liksom ät. Aha. Och ät en själv då så blir det liksom. Aha. Alltså förhoppningsvis så ska vi få fler följare och tittare så att vi kan typ få lite jävla emotes till vår chatt. Det är alltid man har. Vad är det? Alltså sådana här liksom, egna smileys som vi kan skapa. Med våra ansikter. Ja, exakt. Eller liksom, 1000 versioner av mitt ansikte. Ja, så jag tänkte att vi måste ha en så här Wanda emote. Mm. Men ja. Så håll koll på spelskapet. Och så får ni fan kolla på lördag. Och bara donera alla pengar ni har. Är det klart nu? Nu är min promo klar. Okej. Okay. Nu kör vi. House business. It's just terrible. No one ever comes down here anymore. Lager's got all my regulars spooked. Mm. And I can mix any drink there is. Make anything you can name. But I can't make the one thing that could really do this island some good. What's that? A voodoo doll of Largo La Grande. Det sa den andra snubben också. Mm. Oj, oj, oj. Nu blir det dålig stämning. Jag misstänker att vi vill ha en voodoo-docka på den snubben. Jag bara känner... Jävlar! Oj, fuck. Fork over the dough. Gud, jag trodde han sa något. Ful dough. Fuck over the cash. Shit, han hotar med att sänka båten. Mm. Vilken bra röst Wanda hade vid röstskådespelet. Jag fattar inte om det är skoj eller inte. Jag tror det är på riktigt. Jag gillar. Äsch, lilla jag. Oj, nu. Man här var visst in i dunnen. Jag skulle snacka med honom. Jag vill snacka med honom lite om vad som hände här. Det var lite... Vad fan sa han? Ja, jag får bara säga. Well. Ja. Oops. Okay. Va? En metronom? Mm. Så går man inte gå på sina pianolektioner. Så går man gå på dem. Alltså vad är det man får och så vi snackar om? Jeans, tror jag. Sådana där som slickade mot pungen, vad är det för slags jeans? Tajta jeans. Okej, det var lite dålig stämning här. Oj, gud, nej, det var inte det jag menade att trycka på. Jag skulle aldrig ge bort något. Jag har ingenting i mitt inventory, så att... Hej, hemskt mycket hej. Mm. Moi.
Ska vi gå och spana in det andra stället då? Mm, det som typ tippat så. Oj, men du har en nörd. Är det ett barn? En kartritare typ. Det ser ut som en femåring. Cartographer. Det ser väldigt flitig ut. Ja, jag anar att vi kommer behöva den här monocken. Nej, jag kan vara typ såhär, I can't see a thing without it. Och så typ lägger... Tror du att vi ska förblinda honom genom att ta det? Ja, men den läggs ju ner på bordet då. Så det känns som att det är en sak som vi kommer behöva typ. Jag vill såhär titta på allting innan jag gör någonting. Det är ett man som jag har hört talas. My sister wants här, det är klart, en snubbe kan inte ha ett doppskåp. Det är lite konstigt. Så kan vi ta det. Okej, ska vi snacka med kartografen? Vad heter det? Kartritaren? Mulle med rita kartor. LeChuck Busting Stud. Alltså. Guybrush, du får ju fan sen säga. Jag tar den lite neutrala. Mm. I'm Guybrush, how are you? Wally! Wally B. Feed! At your service! My Guybrush? What exactly do you do here? I'm a cartographer. You do open heart surgery in here? Oh, no. I'm the map making sort of cartographer. Oh. Is that all you do? Nej, men I only see these use maps. Hej, Freya! Vilken ska jag säga? Den där är lite taskig. Jag kan ta den snälla. Mm. Jag kanske har en intressant karta att ge oss. Every kind of pipe could need. My eyes have seen the whole world and there's not a part of it I haven't put down on paper. No. Maps are very, very important. Nu åker godisburken sen. No one needs any maps since no one can go anywhere thanks to Largo. Okej, alla vill bli av med Largo. Det är ju uppenbart. One of four tycker det är trevligt att se mig igen. Ja, sådan. Nej, som fisk. Okej, nu måste jag fråga om Largo. Måste ju vara sänka. Men han också kommer nämna. He's the local who shakes down everybody in town. Ah, vad fan sa han? Ja, precis. Det där var typ... En hel mening som bara blinkade bort. What the shit? Så fortsätter han. Fan. Okej, okay, ja. Jag har väl jag härifrån eller vill jag stanna? Ta tvåan. There is no governor on Scab. This is an anarchist cooperative of pirates, cutthroats and other criminals. Anarchist, dude! A haven for roughnecks and rebels like me. Oh sure, det ser ju riktigt farligt ut. Jag var ju just där. The Swamp Rock Inn. Largo's booked the whole thing. Så dryg. Alltså, Soggy 104, get a room, herregud. Alltså, ni vet den här chatten är liksom sparad i videon och kommer hamna på YouTube. Det är ju sekta i PM, gud. Men det är väl lite kul, tänk om någon är tillsammans. Det första KP-paret. Ja, precis. Åh, jag kanske vet inte om Big Whoop. You know, I could just sit and talk about maps all day. Jag vill. It's so cute when you lay people try down a certain geography. Ah, så jag visste. Jag ska romansa den här kartografen. Men den är typ 10 år gammal. Va? Jag trodde bara den var väldigt liten. Det kan också vara för sig. Grafiken är... Åh, vänta, vi kan göra så här. Är det en thing för små pluttisar? Oklart. Ja, det är lite oklart. Det är kanske bara ett babyface. Alright, do you know anything about Big Whoop?
Uh-oh. Heavily armed. Oh, jävlar. Wow, that took a turn. Sent by the IRS. Alltså, det är helt okej om ni flörtar i chatten. All my research and big group is in there. In var? Kolla det. Det är inte in here. In your files. Ska jag säga den här? Mm. Allt som kan leda till vad man... I don't know if I'd be much help. I haven't really been able to find out much hard information. What do you know about it? I mean, you've never heard of the four men who buried it? Well, all anyone knows for sure is that there was a shipwreck. The merchant vessel Elaine went down in a terrible storm. Elaine! Only four crew members survived. They washed up on a remote deserted island. Some say its name was Inky Island, but I don't believe that. Anyway, that's where they supposedly found Big Whoop. But what is Big Whoop? Whatever it was so wonderful. Or so horrible, that they never wanted anyone else to find it. So they took the map they made of the island. And split it up among the four of them. Ooh, ooh, they're all in their separate ways. It's awesome, it's a quest. Mm-hmm. Wow, that's some story. Jack off Pettersson. Grejer som händer i chatten när jag försöker så här fokusera på dialogen. Wow, that's some story. Of course it could just be an old legend. Ja, men vad fan. But if I could just see the map of that island. Alltså, du är bara kort på kartorna. I could recognize the shape of the land and track it down myself. Du skiter ju i skatten, du vill bara ha kartan. Me too. Ska jag säga nu bara, ha, only season is bara twisten. Ät godis. Ja, ja. Oj, nej. Oh, I paste them together, recopy them, paint little cupids in the corner. Alltså gud vad de puttar. Okej. Chatten i skattenspelen. Big Whoop kanske var the friends we made along the way. Vi tänkte på det. Okej. Okay. Vad gör du? Höjer du skärmstyrkan? Mm. Varför? Därför. Det finns inget mer jag kan göra här nu. Ta med locken. Men vi ska ta om nocken, det är jättetaskigt. Så. Hur ska han kunna göra sin karta? Ge tillbaka den! Ge tillbaka den! Men vi kommer tillbaka när vi har hittat de fyra kartbitarna så han kan sätta ihop dem och måla en liten ängel i hörnet. Så han får vara blind tills dess? Det var du som sa att vi skulle ta den! Ja, men du vill inte ge tillbaka den! Vem är värst här egentligen? Vad är det för godis? En salig blandning. Random shit. Jag har en hel burk så här från hemmakväll. Alltså förlåt, jag trodde att det låg en det var typ ett kilo för en vecka sedan. Nu är det fortfarande ett kilo typ. En salig blandning. Okej. Okay. Jag kommer inte att bygga mig efter det här för att jag tog ganska mocken. Men... Du kan ge tillbaka den. Ja men, sen. Jag tycker alltid som en kan ta kanske kommer behöva. Mm.
Men kolla, han sa att han att vi kanske kan få jobba här och så. Jag tänker om vi pratar med honom igen så kanske han vill ge oss jobb. Nej. Wrong. Vi testar vad som händer. Ha, ha, ha. I'm old enough. Look at my beard. The oldest trick in the book. Near grog. Lite nästan grog. Ja, ah, det är ingen alkohol men den är äcklig. Kate. Mm-hmm. Sorry. Yeah, greener. Tough as steel, sharp as nails. She rents her shit out. Does some freelance pirating. Her own lawyer to see the highest bidder. Mm. Okay. Men vi går till den andra dörren som var som man kunde se. Ja, swamp rock. In och hålla. Såg ju mat och ån och få en godis. Vad är det där som står i chatten? Som värsta nervösen. Som inte står att det kommer från någon. Man kan skriva så. Jag vet inte exakt hur man skriver. Men så att det blir så värsta handlingen. Exakt. Ja. Ja, det blir högst upp där till vänster antar jag. Det ska vara då världshuset. Ja. Antar jag. Vad fan hette den? Den hette någon snuskigt. Ja, men vad du? Swamp rot eller någonting. Det låter verkligen som en jättejobbig svampinfektion. Oj, det här är så värsta nörden i kassan. Ooh. Vadå? Nej, jag får så här aviseringar. Får du njuts? Exakt. Nej, men Jade Empire är gratis på Origin just nu. Jag ska titta på Men of No Moral Fiber. Sleeping peacefully. Vänta, varför hade du typ en tvänad råtta eller någonting? Ja, men titta vad som springer runt här. En låda. En råtta. Look at sign. Not responsible for lost buttons or hooks. Kan du ta lådan? No, we don't clean leather. Ja, ja. Den får faktiskt inte plats i det. Nej, nej. Jag ska titta på den här nörden. Laundry guy. He looks like nice enough. Alltså, det ser verkligen ut som en konstig gammal tant, typ. Ja, okay. Det ser ut som Robin Williams. The Dread Pirate, Robin Williams. Men det är klart att han är en pirat om han är Robin. Om ni undrar varför jag dröjt så länge innan vi fortsatte liksom. Jesus. Varför utsätter jag mig för det här? Alltså. Tänk att ligga på en divan och bli matad med godis. Tänk att ligga på divan och bli matad med godis. Mm. Men om man själv är divan. Make you think. Mm. Ja, jag snackar väl med honom. Laundry guy. I don't know anything about cargo contraband. Oh, good. I'm clean. Okay. Oops, I thought I wanted to talk to you, but I don't. Oh, it's just... Bra skriver ju största ekvationen här typ. Vanda. The joke. Jag tror jag skämtet gick över mitt huvud. Jag tror det ska vara. Jag skämtet bara. Exakt. Jag förstod skämtet väldigt utmärkt. Jag bara avskriver av varenda cell i min kropp. Men det är bara jag. Ja, det är verkligen bara du i hela världen. Sure, son, I can get out too.
That's easy. I can also extract grog, spit, and swamp mud. That's because I'm mad Marty. I'm mad about getting your clothes the cleanest they can be. Okej, alltså får vi verkligen streama det här? Det är bara reklam för Marty. Mm. Jag vet inte om det är tillåt. I got a laundry type of question. Would you be able to get out ketchup? Do you do alterations? Alterations? You mean change the number on your food stamps? Mm. You got some nerve! Han är verkligen lapen. Och döv som en jävla kråka. I got some laundry type question. Shoot! Would you be able to get out ketchup? Get out ketchup? What do you want me to do? Alltså... Okej, jag tror inte han hörde, jag tror bara han flög. I'd like to pick up some clothes. Do you have your clean ticket, Sonny? Ta mig längst ner. Det var så han som får mig att låta cool. Your dog at mall? What does that have to do with the claim ticket? Ja. Mysigt med två delfiner samtidigt, värsta dynamiken av. Ja! Mm. Det är för att vi kan prata mitt modersmål. Bantu! Okej. Tänk vad gemütligt du har det. Ja, vi är fan gemütliga. Ska vi se om vi kan snacka med här eller om de bara sover. Nu sover vi. Jag vill kasta monocken på honom. Ja, wake up. Juhu! What is it? Det är att han är mitt i den värsta crop-toppen. Alltså, pulling it off. Last game var bryter fjärde väggen. Ta den. Fuck fjärde väggen. I don't know what you're talking about. Gorbush! Rottan! Monster monster. Because of his insatiable passion for cheese. Vanda och Lina får på spåret 2016. Alltså en kickstarter för det? Ja, snälla. Starta en kickstarter för det. Eller en namninsamling antar jag. Eller om du mutar Christian Luke. What happened to your leg? It happened during a performance. Well, I remember. That's what we do for a living now. The effort of circus failed. Sorry, hard team business. Nearby Fat Island. Sacking lunch. It was quite lucrative. Hur många öar finns det? Why aren't you still doing that? Vi kanske är Karibien, det finns väl många. The governor of the island medicine offer we couldn't refuse. Mm-hmm. We so sold him the business. What did you do with the money? We sank the money into one of those new fine glass bottom boats. Wanted to take passengers on sightseeing trips and search for a place called Drinky Island. Google it. Of the legendary treasure of Big Snoop. Bum bum bum. Big boop. Big Snap. I'm looking for that too. We're all doing on this. Mm-hmm. Since this one didn't have any glass from the bottom. Ingen bottom alls? Ja. Just by the time we noticed, we were taking on water fast. We ended up stranding on a tiny desert island. When do we get to the performance part? When I'm a philosopher on the island, they told us something would change our lives. What? What is it? What did he say? Tell me already! He told us that all the world is a stage and that we are merely players. So we became performance artists.
When lost the leg, Frank was brilliantly shown the inseparability of Pac-Man walks from the food chain. The symbolism of the cheese was essential. You know, this leg is looking sort of dingy. Would you get some polish over at the woodsmiths and polish it for me? Vad är det för fråga? Kan du gå och köpa lite polish? Bara gå själv, vad fan? Nej, han har bara ett bitar. Ja, men de andra två då? Gud! Jag vet inte. Okej, nu håller jag på att googla vad Guybrush har för alignment. Men det måste väl bero på hur den spelar? Ja, men det är ändå såhär... Finns det ändå någon sorts overarching plot? Eller typ något med canon? To show the precarious nature of the situation. Ja. Right, right. Rock of Monkeys now. Ja, Jakob, det här är också remakat. Med ett tryck på F1. Så. Vad som är för Frank? Dirtophobia, groundophobia, terraformophobia, stupidity. För trigan har ju ändå en klang. Terraformophobia is the opposite of acrophobia. Something like orcophobia. Very strange vegetables, fair killwells. Say what you will, we're not calming down. No, sit there. Okay. Hello! If it stirs, we contain our anticipation. Oj, jag fick en piece of it. Oh, wow.